13.44 eller 13.28. Angelfunktionens nollställen, så vi ska titta, har vi där, f av x är lika med x är där med 3 i parentes, x är där med 10 i parentes. Vad ni kan göra är att gör f av x till 0, så x är där med 10 är lika med 0. Då kan vi använda x sub 1, är där med 3 är lika med 0. Därför det spelar ingen roll om det här är 0, då hela vänsterled är 0. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 3. Och den andra, x sub 2, så där med 10 är lika med 0. Så x sub 2 måste vara lika med 10. Ni kan se här redan, det är bara motsatsen, motsatstecken. Men jag vill visa ändå. D. Vi har f av x är lika med 5x. Multiplicerar med x. Så drar med 4 i parentes. Så har vi 5x. Multiplicerar med x. Så drar med 4. Är lika med 0. Så har vi x av 1 är lika med 0. Det spelar ingen roll. Om ni vill se den så ser det så här. F av x är lika med 0. Så dividerar man det med 5 så får ni. Och sen x av 2 subtraherar med 4 är lika med 0. Här har vi x av 2 är lika med 4. Så vi har dem där redan. Ja.